Hala rahatmanı sen mal kıyımda. Rebre odayın kuyu. Fiyarşta var. Bilancos ödle ehti rahatma koma sen mal o hava samfela o ma minnas. Yani her ne çoş fiyokun o teak ata minnan o hava sehti fiyokun. Ben sözde o haber şu dedi. Nasıl işçi ciğer rahatsa ve van mı bu ciğer? Buyur bir de kuyla tak son fiyo. Morgun akımla. Yavadıkul atlum. Yani sen mal til, minnes mal til her rans. Men o fjärsta. Men åt ska vi ikke glömma och det är att det var onsdagar så är här en här samma och man kan här lära sig att åka ja är akkurat med att ställa sig och ta samma och han händer och jobba under öppna onsdagar. Arne för att tacka så ska jag läsa att det är nödja boje och här en gammal punkt så ständer Johannes 13:7. Nytt på Jerry Tickon, att vi skulle älska för andra som är av älskar Tickon, skulle vi ojsande tid älska för andra. Himmelsfärger är en pris och tacka därför att vi kunde komma samman och att vi kunde täcka de minnen och sätta på. Tack till därför att du fullgör det värsta gångat. Jag var stor ner som hon är och att vi kunde täcka till minnen. Nåker sitter hjemme, nåker kanskje i skjermen oppe i ærestandes. Så det godt, Herre, at vi kan hette deg av minnes, og kan hette deg fredags. At vi trygg i at du gjør det alt for oss. At du fullgjør det verste av dere, Herre. Og du setter seg minne etter det, Herre, til åkken, at minne åkken av Herre, ja. Vi er rødt deg, vi tog inn lover, Herre, og at du gjør det alt for oss. Takk for det, at vi kan være trygg i husen min. Takk fyrir við fullgjörða verska bónda. Takk fyrir að til nøyju við minna syndi við allt ykkur. Takk fyrir að við hordum hættar og við tegum mjóðum sem ég her og fóa til mörgstil og til að hættar sér fægir. Takk að svo ís fyrir hættar. Takk fyrir að þú er stóru, kærnagsfullur og þú erst allt við okkur til allir um lúsins umstund. Við byggjum að þú mást var signið sem vöti fyrir okkur öll som dunna. Amen. Ja, god morgon og skal vi takke brei og vi har god signet av til dere. Men jeg husker at om jeg til er at vi kommer sammen og takke brei av Jesus. Gjere etter hans her bov som han bare lærer for han å gjere. Ta kvöld til han ble svitsen. Og Marie, hon tog detta verset fram i Johannes 13:7 att älska någon annan. Och här är det att han bor med Jesus gav. Så gav han oss när jag säger, vi känns på henne, här är ut och ger allt hans lov, lär sig när mojnar. Och oss när det är som vi ger i morgon, detta bor i, han bär lär sig när han minnas sig vid att täcka av regnen, minnas lika med hans ära. Och oss när det är att minnas flöden vid vojnen. Og hette er bå som Jesus hefur givet okkur. Ikki lev og ikki harra bå, det er vanlig fitt bå som han sier vi til som frelst og som ikke fyllt jån. Det er cirka en paralleller til det som nu i samfellan om, at vi er öllum lujen fra bå, fra høysmyndløkken og løkmannen. Og det er bå som tar gjev okkur, okkurna fremma, så det er for okkar skyld at vi lujer seg bå. Og i gamla testamentet, her var alt lev, og her var det grått sett ut i korset, gosset og skulle gjøre, vi brenner jo for takk og for med og for alt. Det var regler sett der opp, gosset og skulle gjøre. Og gjør det du ikke rett, så var det offer ikke gøy til ikke. Og da ser man ved lampen om, hvis det ikke var lydeløst, hei da nega lydet, så ble det kassere. Det skulle være perfekt. Jesus, han var det perfekte offer for menneskene. God gav til Jesus, og Jesus vil ha lydda leiser alle veier, og tog vi deg han for jokken, og røys opp av det tre morgenen, opprøsne av morgenen som vi minnes i morgenen, og han står jo til grøvene, og hei sikre av ødlom, ytlom, og
hei gjørst okkon en sted til røyar i himmelen, som han sier til å være fulltjørst av krossen. Og hukse jeg bare med så tankar arm for å brøde brei og sko for å be han, men jeg bøn og takka for brei. Jeg gav god og feir okkar av tusenverst i himmelen. Vi takka deg fyrir at vi kunne komme sammen og minnes til oss ny fjærstøv feir. Vi hukse om at du var stand sammen. Du sier her som tveil at tru samla i tøyne navn i herrest og mitt i middelmokken. Og ta mersa vid i morgen, herre, og vi takka deg fyrir at du kjennes vi okken, herre. At du innskyr at vår tøyt skal komma fram, òsne i slukken omstøvn, herre. Og at vi takka og sikna, og òsne elskar kon annan, herre, og vi lulja tøyne bå, herre. Og det er bå som du giv okken, vi allar velvild og velmått høyt at vi skulle fylgja herre. Det er ikkje nokka tvang og ikkje nokka krev, men han som frelser, han høyrer at vi skulle gå. Spott av hóa av mig að þú gekkir að ég og þú blæst húskar og pointur og en törnagrunna sett að höll tólt herri. Og við hefa þetta som minni það herri og þú segir þetta að við skuldum minnast þig við breynum. Þetta var en mynd af líkan tóinum herri. Og svo takka við fyrir herri að Jesus að þú gjör þetta fyrir okkur og fyrir mig persónlega. Og þú tryggva til þess að hefa þetta eða hlúi sýtu. Hæsta fyrir. Og ikke at du skal sikna breie og breie og du behøver brøda da og gjør dette rurs til å hva vi gjør her. Og sikna fram i løtna og Jesus er døra ved navn. Amen. At han hadde tidsi breyer. Så standa jeg sig året skriften som Paulus finnes i åpenbæra fra Gunse. Sjønner og stelkammers med kærlighet på kvöldmålene. Og sier jeg som kærlighet er en nødt til sattmannen blau og møgnu. Gjer hetta så ofta som du drekka det til minni om meg. Tui så ofta som du et dette brei og drekka hentan kærlighet. Kun gjør til deia herrans inntil han kjemur. Hette er han måtte få bla vel om som et øyne at vi kommer Jesus. Og hese minnene, som suttje her av borne og fyre, og minne okken av at øyne at vi kommer Jesus og takke okken til søyne. Så skulle vi takke for kærlighet, og prøyse hånd og fyre, han gjør det til okken han kalt at han sier han er kjent og akkara borster. Og tenkta borster som stod med okken og god. Og han elskar okkur við hann egin kærleika og hann byr okkur koma svo som hann er til hans herra og hvort hans hal som trur að Jesus og er eit egin lúið og þetta er uymynda af hesum som hendi að góka það som við gerum morgun. Så við takka fyrir kærleikin og við prúsa gúd og fyrir hvað hann gjörst fyrir okkur gáu himma ekki fægir. Við prúsa takka það eftir hann nægi meldur okkur. Takk fyrir að þú drakk þinn borska kærleik og gefur okkur hér söta. Þú gefur okkur lúið, þú gefur okkur vefn, þú gefur okkur gleði. Þú gefur okkur það sem það stend skrifa við orðutun en að lífandi vefn við upprast Jesu Krist frá hinn degi. Og en dag svo kemur þú. Og en dag svo skulle skutjinn í rifna. Og en dag svo kallt þú suttjast og koma eftir sakkoma tóinu. Við prúis og takka þær fyrir þér. Signa kærleik sér til okkur. Það býjar þú um og Jesu namn.
så får vi att tacka för imorgon. Tack för att tittar ut och kom förbi. Så så sitter jag hemma och kanske jag hör grej och en klass av vin. Jag tror hon har till sig lot och just när minnen om som vi då var teacher av morgon efter bollen här hans. Och jag minnas till detta att läsa detta in eller få det virkelig in och hjärta till oss. Att Jesus Kristus dag är för sin drockare som vi då har hört. Och han rås upp tre dig och kom som rätt och kärlek. Det är viktigt att minnas att kundgöra dig i hans herra. Inte bara för ödel hinnom, men att kundgöra dig i liv och kärra. Personligen. Och tog sagt jag här i detta stånd för jag vill minnas det. Det är först och kött fra honom. Så tack för att du kunde vara vi här i morgon. Och vi tackar dig för att du till låt vi öppna morgon. Vi är främst över liggande, men vi är samlade i antan. Under sådana tingen, ja. Historiskt. Så jag får ändå låta mig att tacka herran och fyra. Vi har kunnat samlas här i morgon. Så fejer vi tacka dig här i fyra. Vi har kunnat sitta här då. Tidja brejnen. Och tidja kallisen. Brejnen som minner om likan tojt. Och kallisen som minner om tojtblev. Som rönsar för alla i öratusen. Vi prysar och tastar här i fyra som minner. Tack för att detta var för mig. Det är värt för alla människor. Så måtte detta vara ännu mer personlig firma. Jag vet, nu har jag tidigare för det som har det. Vad siktar du på en önskan som sitter här ute här? Och lär dig som minner verkligen att geva här som värdlag och som sannlaga liv i morgon. Jag tror dig för synder och alla. Och vi är lost från synden vid dig och tunnen. I dig och Golgata. Och så tror jag inte för döming för dig. Med Kristus Jesus i er. Och kan det stört på det att leva ett fördomslöst liv. Att leva ett liv som här vi är lost från fördömning. Som vi så kört för upp på det. Vi har också kommit på det att luta av hessa lyfter. Luta av hela världen som vi då minst i morgon. Så be jag att vi är landjockare, vi är lökmanna, landstörre och löktingen. Vi ber för dem här nu vid er så trodde och tog dem att du gör dem visdom, att du gör dem förlöggar här att tacka rättare av dig och göra det som rätt är fast och land är fram. Vi ber oss för dem som sjuker, vajker, allt det som finns av lagt i morgon att du vet att du tynar i tross och tynar i gröjen på. Så ber oss för självfalltjockarna och tog arbetet av ett klärta er. Bär dig som är när vi här i Stockholm och dig som är läck bort. Att du väljer dig att vara vojt av dig i alla håll. Vi lägger oss med en loftfärsel i dina händer att du väljer att vara vojt av dig som arbetar i luften. Och för dig allt trygg fram och efter. Så snart kastar vi för allt och pryser till den heliga namnen. Och i Jesu namn. Amen. Thank you.